jösses korkskruven. Och farsan han får ju jättskri om jag kommer hem utan den och han inte får sin pilsner till middag. Syntanten i tvåan håller inte ur sin igen, det är ett som är säkert. Kan den vara någonstans? Lugna ner dig nu lite, Ada. Lugna ner dig, sansa dig så du kommer hem med ett stycke. Jag hittar det. Du skäckte oss så mycket. Ursäkta. Vad säger du det? Det var väl sista gången vi var här. Vi som var när det slår skogen. Vilken välsignad tur att vi har en sån fin park här ändå. Och att detta är ingen park. Det är en skog. Säger du det? Va? Säger du det?